svarta hål. Kanske världsrymdens mest mytomspunna fenomen. I Hollywoodfilmer och på tv så beskrivs de som rymdens jättedammsugare som slukar allt i sin närhet. Eller som mystiska tidstunnlar in i en annan dimension. Men vad vet vi egentligen om svarta hål? Och hur kan vi veta att de verkligen finns när vi inte kan se dem? Allt det där ska vi gå till botten med nu. Vi ska över 200 år tillbaka i tiden till när de första idéerna om svarta hål föddes. Och så handlar det om det som faktiskt kan vara själva navet i vår egen galax. Det supermassiva svarta hålet med en massa flera miljoner gånger större än vår sol. En oändlig rymd där ett broderi av ljus och mörker brer ut sig. Universum. Människan har alltid fascinerats av dessa myriader tindrande stjärnor. Men universums största mysterium döljer sig i mörkret. Ett svart hål. Det slukar allt som kommer i dess närhet. Ett monster i universum. Inte ens ljuset kan undgå dess enorma tyngdkraft. Det är därför vi inte kan se det. Dess existens är höljd i dunkel. Den senaste astronomiska forskningen avslöjar allt mer om dessa egendomliga företeelser. Vi tror oss numera veta att i mitten av de flesta galaxer, kanske i alla, finns ett svart hål med stort inflytande på sin omgivning. That not only does every galaxy have a black hole in it, but that the mergers of these black holes were probably very important to understand the evolution of galaxies. Stars forming, galaxies colliding, really black holes forming, and these are part of the excitement of modern astronomy and showing that the universe is evolving and not static. De svarta hålen tros ha en stor inverkan på universums utveckling. Efterhand som vi lär oss mer om dem ändras vår syn på universums historia. Varje år i mars träffas astronomifantaster vid någonting man kallar Messier-maraton. Det är en populär sammankomst för stjärnskådare. Teleskopen riktas mot galaxerna M31, M78 och andra stjärnhopar som betecknas med bokstaven M. Hela natten försöker deltagaren få syn på så många objekt som möjligt av totalt 110 stycken. Bokstaven M står för den franske astronomen Charles Messier som observerade och gjorde en förteckning av dessa objekt för över 200 år sedan. Granngalax till vår galax Vintergatan är Andromeda-galaxen, eller M31. Den är känd för sin praktfulla spiral. M104 kallas Sombrero-galaxen på grund av sin karaktäristiska form. って感じでやっぱり見てるとなんか吸い込まれるような感じを感じもしますね。自分が覗いてる星の方でもね、まあこういう似たようなことやってこっちの見てる宇宙人がいるのかなって考えるのも楽しいですね。
Sedan forntidens mörker har vi människor fascinerats av rymden och spekulerat kring dess hemligheter. En sån spekulation har varit att alla stjärnor kanske inte lyser. Kanske finns det stjärnor i universum som är mörka. I England på Royal Society i London finns ett pergamentdokument som skrevs för mer än 200 år sedan. I dokumentet förutsägs existensen av svarta hål eller mörka stjärnor. Författaren hette John Mitchell och var kyrkoherde. Han var mycket intresserad av astronomi och av att observera natthimlen. Han skrev i sina anteckningar att när en stjärna blir alltför massiv drar den till sig ljuset med sin tyngdkraft. Mitchell inspirerades av Isaac Newtons tyngdlag, enligt vilken alla objekt påverkas av tyngdkraften. Genom att tillämpa Newtons teori blev Mitchell övertygad om att en stjärna såg ut att blinka därför att ljuspartiklar frigjorde sig från stjärnans tyngdkraft för att nå jorden. Men vad hände om en stjärna blev för kompakt? Dess gravitationskraft blev alldeles för stark för att ljuspartiklarna skulle kunna frigöra sig från den. Mitchell blev alltså övertygad om att en alltför massiv och kompakt stjärna omvandlades till en mörk stjärna. Han räknade till och med ut de nödvändiga förhållanden för denna metamorfos. En sådan stjärna skulle ha en oerhörd densitet. Närmare 18 miljarder ton per kubikcentimeter. Det kan jämföras med en enorm oljetankers tyngd koncentrerad i ett litet sandkorn. Han drog dock slutsatsen att något sånt inte kunde finnas. För Mitchell förblev det svarta hålet en fantasiföreställning. 150 år senare. Insikten om de svarta hålens existens håller på att bli verklighet. En amerikansk fysiker som senare ska komma att kallas atombombens fader upptäcker den mekanism som kan få ett svart hål att uppstå. Dr. Robert Oppenheimer har studerat Einsteins relativitetsteori. Han går i spetsen för den moderna fysiken. 4 år innan han påbörjar projektet att utveckla atombomben lägger han fram en teori om att en stjärna som dör kan ge upphov till ett svart hål. En stjärna med en massa flera tiotal gånger större än vår sols avslutar sin existens i en gigantisk explosion. En supernova. Kärnan som blir kvar kollapsar sen under sin egen vikt och drar ihop sig mot sitt centrum.